Hej och välkommen till modul 9. Och idag kommer vi att prata om cross-site scripting som förkortas till XSS. Och i korthet handlar det om att elaka personer skriver HTML-kod eller scriptkod, vanligtvis JavaScript, och därmed gör de elaka saker på vår sajter. Så vi dyker rakt in här. Problemet ligger i utdatahanteringen. Och då är du öppen för XSS-attacker. Och vad kan de göra då? De kan kapa sessioner. De kan kapa olika sessionsobjekt genom att skriva script och komma åt den. De kan ändra data på klienten. De kan komma åt formulärdata, lösenord, användarnamn och så vidare. De kan med hjälp av buggar i webbläsning kommer att fylla på klienten, som kan vara väldigt svårligt. Så det finns massa problem med detta. Första varningen för XSS utfärdades av CERT i februari 2000. Och återigen, det är ett metateckenproblem, det vill säga det är tecken som har mer än sin egen betydelse i ett annat sammanhang. Och när vi pratar om subsystem, subsystemen som påverkas i detta fall, det är inte databaser och så vidare med SQL injection. Men nu är det själva parsen i HTML-parsen i webbläsaren. Det vill säga vi vet att webbläsaren tolkar och går igenom och parsar HTML-kod och är den som manipuleras. Och hur gör de det? Jo, attackeraren, hackaren skriver HTML-kod eller JavaScript i de sidor som genereras dynamiskt med ett serverscript, PHP, ASP och så vidare. Så får man ett oväntat resultat som inte programmeraren har tänkt sig. Och här får vi lite grafiskt på hur det ligger till i hur folk attackerar sidor. Vi ser att SQL injection tar hälften av alla attacker, men att cross-site scripting är nästan lika stor. Så det är dessa två som är de stora bovarna i dramat. SQL injection återigen, det är metatecken för att manipulera databasförfrågningar. Och så cross-site scripting handlar i allmänhet om att programmeraren inte hanterar HTML-kod eller JavaScript-kod som en data. Men det finns 7% som där folk har kommit upp källkoden till sidor, då har man problem. Och sen 1% med annat smått och gott. Så kan vi titta på massa exempel här. Tänk till exempel, du har någon sorts inmatningsfält i ett formulär, en textruta, en textarea och så vidare. Och i en gästbok så skriver de början på en kommentar. När detta görs, så länge de har andra kommentarer i sidan, så det som kommer hända är att en stor del av sidan kommer att gömmas. Eftersom vi själv lägger in kommentarer. Och man kan se detta som okej, det är ingen större skada på det sättet i just det här fallet. Men det är en bra sätt att vandalisera så att sidan kommer inte se ut som programmeraren har tänkt på grund av detta. Om vi tar ett exempel till. Jag har ett forum. Tänk att det är ett forum för småbarn. Och någon skriver in länken till ett väldigt äckligt bild som inte barn borde se. Som har med sex eller pornografi eller något sex att göra. Och då skriver de liknande kod med en absolut sökväg till någon bild. Eller om de skulle lägga in en script som vi ser i andra exemplet. Där ser vi en for loop i JavaScript. Och då poppar den öppen 10 000 gånger. En länk till en site som heter någonting som är olämpligt. Som barn inte borde se med våld eller sex och så vidare. Om man inte hanterar de här så är det väldigt enkelt att göra detta. En annan sak man kan göra är att plocka personers kakor. Och i JavaScript så är det väldigt enkelt. Det är bara document som är grund- eller rootobjektet och så egenskapen cookie, så kommer du åt kakan för just den sidan som man håller på att besöka.
Och så skriver man den här scriptkoden i någon sorts inmatningsfält. Script och sen document location replace. Och här ersätter man och tar någon sökväg, steal PHP. Det är deras egen PHP-kod. Och sen query string, what, likaväl, alltså document cookie. Så har man flyttat dem till den sidan, steal PHP, och tagit med deras cookie. Och kan även använda för att ta över sessioner. Ett exempel till. Där klienten inte längre stannar på den sidan han har besökt. Och då kan man bara utöka parametrarna på den här. Som vi ser, vi bygger ut den här skripten. Lite mer kod, lite mer logik. Och då har vi en if-sats. Om den är större än 0, index of stolen. Document cookie är lika med stolen, lika med true. Det vill säga vi sätter den själva. Så att den if-satsen kan bli sant. Och så förflyttar vi oss till någon URL. Där vi har en PHP-kod som gör något. Som heter steal.php i det här fallet. Och så what skickar vi kakan. Och sen what next är vart de ska ta vägen till en annan sida. Som vi kan kanske lura dem och göra något annat. Så vi kan komma åt mer information åt dem. Så jag hoppas att ni förstår att om man inte hanterar dessa tecken så är det väldigt enkelt att komma åt väldigt mycket information och leda folk vilse. Och då tänkte jag att jag har gjort ett exempel här så vi kan titta skarpt på hur det kan fungera. Så ni får lite kod också och kan testa själva. Allt jag gör är en PHP-sida här. Man kan tänka sig, precis som det exemplet, du skickar till ett forum och olika sätt, men du tar emot data. Och som alla har tänkt, så länge folk skriver som de ska, så händer det ingenting. Och i det här fallet så visar jag hur det kan se ut utan att bli hanterad. Att du bara tar emot alla dessa tecken och metatecken som de är. Och sen hur enkelt det är att hantera och fixa det här problemet. Om man skriver vanlig text så fungerar det som vanligt, men så fort jag skriver HTML-kod så får vi problem. Om jag börjar här. Jag har skrivit här för som vi ser. Vilka har vi kvar här? Så. Jag gör så. Utan hantering så är vi bara en länk. Om de inte tittar noggrann på länken som jag har skickat med. Ni kan titta längst ner där. Här nere. Så står det www.minsida.se hacked.pp. Vilken leder folk vidare till en sida som försöker komma åt mer information. Leder dem vidare till bilder och så vidare. Jag har lagt in här lite grejer som ni kan testa på. Ni kan förstöra och vandalisera. Lägga iframes om vi skulle göra så. Då täcker vi en stor del av sida och gömmer det genom att lägga till något sånt. Men återigen, vi ser om man hanterar den så blir det bara text. Vi backar den. Hanterat så ser vi texten som den ska vara. Men som sagt, vi kan även göra den här mer avancerade. Jag skriver JavaScript. Jag har förberett lite kod här. Då skickar jag den här JavaScripten till en annan PHP-sida jag har. Och då ser vi att jag kan skriva den. Hanterat så blir det ren text. Ingen fara. Men där får jag en länk. Om jag klickar på den. Oops. Då kommer jag till en sida. Min egen. Exempel 1b.php. Och jag kallar det för Dummers kaka. Och då har jag plockat den. Den heter Himlig e-post. Och sen här MD5-matten. Men då vet vi att alla kakor. Om vi gör några till. Och så har vi någon information. Ja, vi gör några kakor till. Spara. Och här är koden den som tar emot. Det är min PHP-filen som jag lett dem till. Och allt jag gör är att jag
skurit ut den. Men man skulle kunna göra mer fientliga saker med den. Går tillbaka. Oops. Fel. Ta koden här. Och då ser vi att vi plockar alla deras kakor. Den här hemliga e-post. En kaka till. Av vad det nu är. Och vi ser hur himla enkelt det är med lite kunskap att förstöra och komma åt saker. Om man inte hanterar dessa. När vi går tillbaka till koden vi ser här har jag gjort det ofarligt. Och i alla språk och även i PHP. Kan vi se. Först skickar jag ut inputdatan precis som den är. Det vill säga postdatan i det här fallet. Att skicka jag via post. Texten från textrutan eller inputboxen. Och det är då det blir farligt. Men att hantera, då har vi någonting i PHP som heter HTML Special Characters. Och det den gör att den omvandlar alla HTML-tecken, dessa metatecken, till strängar så att de inte tolkas som metatecken. Och då får vi ja, den som den ska vara. Enkelt, eller hur? Men vi fortsätter och titta på XSS och prata lite mer om exempel. Processen, om vi ser den här att kapa en session, en liten bild i fyra steg. Första steg, att attackera den, lägger skript på servern och väntar på besökaren. Servern ger en sessions-ID en kaka och skripten som attackeraren har lagt upp till en besökare. Webbläsaren kör skriptet i webbläsaren. Och skickar kakan till attackeraren. Och sen till slut attackeraren skickar den här stulen kaka till webbservern och då kan han identifiera sig som den personen. Då har man lyckats att kapa någon session och kanske bli inloggad på deras sajter eller e-postkonto, eller vad det nu kan vara. Alltid farligt. Återspeglad XSS. Oftast är det inte tillåtet att lagra skript på servern. Men det är fortfarande möjligt att injicera skript i parametrar. Och här ser vi ett exempel hur man gör. De exempel jag har visat hittills har vi jag injicerat dem i post. Men man kan även lägga det rakt i en git eller query string. Och då kan du bara manipulera user id lika med någonting och user är lika med a. Då lägger vi skript istället för att ge user. Och det kan man bara ändra i URL-raden. Och vad skulle detta göra? Jo, det skulle göra ge en pop-up-ruta där vi skulle kunna göra någonting. Och då kan vi även nämna i det här fallet att många gånger XSS kräver lite oförsiktighet av användaren. Och det brukar summeras eller kallas för social engineering. Det vill säga att genom att användaren som surfar och runt förlitar sig på sajter, det kanske förlitar sig i fel ord, men man är inte tillräckligt mycket paranoid eller misstänksam eller försiktig i alla pop-up-rutor och alla länkar och allting som man gör. Alla sajter där man loggar in. Man kollar inte exakt att URL:en stämmer. Då kan man bli lurad. Det vill säga det krävs ett misstag av användaren för att vissa XSS-attacker ska fungera. Och här har vi ett exempel. För i det här fallet om du bara bortsåg och inte klickade på rutan och ignorerade den. Då skulle man inte lyckas. Men när det görs och den här associeringen fungerar, då återspeglar servern skriptet till användaren. Och här är ett klassiskt exempel på social engineered XSS. Att via e-post och annat sätt, du får en länk till att logga in på din bank eller någonstans. Och så följer du en URL som du tror har kommit från Swedbank eller Google eller någonting. Men då är URLen inte riktigt exakt. Men då krävs det den här oförsiktigheten och misstag av användaren. Och sen när du har klickat så är det för sent oftast. Hur kan koden se ut för att stjäla lösenord? Jo. Om vi skriver så här. Om vi kan titta i källkoden förstås och se att det serverskriptet som används är ASP.
Och då vet vi i ASP eller .NET, du hämtar en parameter från ett formulär via post genom att skriva request.form och sen username i citationstecken. Då kan vi själva lägga in den här koden. Och om de inte hanterar mättecken som vanligt, då kan vi visa i textrutan vid omladdningen användarnamnet. Och återigen, det är när man inte hanterar dessa tecken. Här kan vi se till exempel på attackerarens formulär. Återigen ett sätt att köra XSS. I value, han lägger en script som länkar till sin egen PHP. Det vill säga att när man skickar post, då tar vi datan och skickar det till vår egen. Där ser du med document forms null, det vill säga första formuläret i hemsidan. Action är lika med, då är actionet att den skickar det till vår PHP-sida. Om vi inte har hanterat dessa script, så kommer vi att få det. Och sen egen lägger in att submittera länken. Och det görs med enkelfötter. Och det är självfallet att endata spelar en väldigt stor roll. Och så kan vi titta vidare på det här exemplet. När man skriver det som skickas blir det. Och då får man den här XSS-attack. Ett sätt till. Vi har pratat många gånger om att man måste hantera mättecken. Man får komma ihåg att man kan ange dem och skicka dem i många olika former. Om vi tar ett exempel på det. I PHP så finns det en funktion som heter from character code, från teckenkodning om man ska översätta. Och så tittar vi på string from character code 65, 66, 67. Och så får vi ABC till exempel. Hur löser man detta? Skydda. Vi såg när jag visade exemplet. Man kan ha HTML special characters för att omvända allting. Och visst, det fungerar. Men man kan lura sig. Det fanns en skandinavisk sida för betalning via nätet eller via webben, som tyckte att ofta som man ska göra äckliga eller de mest elaka saker, så skickar man med JavaScript, som kan vara rätt så stora JavaScript. Men då tänkte de att ja, vi minskar så att det är bara 30 tecken per fält, så kan inga stora script matas in, och så är det skyddat. Men självfallet funkar inte det. Och så har man ett exempel hur man löser det. Jo, om du har ett stort formulär med ett antal fält, så kan du bara successivt bygga upp din attackscript, eller hur man ska uttrycka det, din hackscript. Så att du lägger in 30 tecken per fält, och sen när den ska paketeras ihop och skickas, så får du så att du får ihop allting i ett svep ändå. Så det är inget skydd. Ett annat sätt att visa att det är absolut ingen skydd är att vi kan länka till hur mycket JavaScript-kod vi vill genom att bara skicka en sån här rad. Att vi skickar källan till en script upp i en XSS-attack. Så då pekar vi med en absolut sökväg till vår egen hemsida där vi har en stor textfil som en JavaScript-fil. Och där exekveras hela den koden. Så att begränsa antal tecken och så vidare är ingen riktig lösning. Man måste alltid ta hand om metatecken. Och grundproblemet som jag nämnt, att de kan lägga in HTML-kod och XSS är egentligen, som vi, om vi går tillbaka till den här grafiska bilden på att 50% av alla attacker är SQL injection och 42% var XSS. Egentligen är det precis samma sorts attacker, man bara attackerar ett annat subsystem. Med SQL injection så skickar vi metatecken till databasen. Om vi inte tar hand om dem så händer elaka saker. Och nu är det vi skickar metatecken till användaren, till webbsidor, till forum.
Och då med hjälp av användaren, de klickar på länkar, kör skript och så vidare, så gör vi elaka saker. Men grundproblemet är exakt detsamma, att det är att inte hantera metatecken som skapar problem. Och i det här fallet är det HTML-kod, men vanligtvis skript som är grundproblemet. Och lösningen? Ja, det finns, man kan göra så. Ja, det finns tre olika som jag står här, men först är att inte ta emot. Så fort du märker att det kommer någon sorts HTML-tecken så kastar du den. Och det gör de flesta hemsidor. Men med sidor som forum, publiceringsverktyg, om du har en webbaserad e-postklient, allt sånt, och de är väldigt vanliga, särskilt på internet och olika sätt, att folk ska kunna redigera själv sina webbsidor direkt på nätet. Väldigt praktiskt. Men då måste du tillåta ett visst antal markup tags, det vill säga de här metatecken som tillhör ett markup-språk, måste med. Det är andra varianten. Och tredje, att du accepterar allting, det vill säga publiceringsverktyg, där du ska skriva all HTML-kod via webben. Då måste du acceptera allt. Men då får du filtrera efter de här tre olika varianter. Om du accepterar ingen markup, då får du kasta den om du vill. Om du inte har tänkt att visa upp den alls, du vill bara stoppa attack, och nu vet att det finns aldrig något tillfälle i just din hemsida att tillåta det. Annars får du peka om olika tecken till sin motsvarighet i HTML, de här HTML-entities som de heter. Och när du stöker på ett ampersand, det vill säga och-tecknet, då skriver du och AMP, semikolon, citationstecken och quote, ja, och så vidare. För alla dessa tecken som kan ställa till det. Så du har infiltrering i din sida, i PHP, ASP, vad det nu är, som gör detta. Och då blir det den här lösningen som vi visar i mitt exempel. Att då visas upp HTML-koden som den är skrivet, istället för att den ska parsas eller köras av webbläsaren. Och då har vi undvikit hela det här problemet. När vi ska ta emot ett visst antal tecken. Ett exempel på det är webbaserade e-postklienter. Vi kanske får tillåta att de kan använda fettstil eller sånt i textens kropp eller understryka någonting och så vidare. Och då kan vi tillåta vissa taggar och neka all annan. Problemet blir att det kan bli svårt att stoppa skript och så vidare när man tillåter lite. Om vi tittar på exempel. 2001, Hotmail var helt öppen för XSS. Och då kan man skriva så här, style. Och då skrev man type application x javascript alert och sen ja, man kunde köra någon skript helt enkelt. Och samma sak 2001 i norsk ISPs e-post var också öppen för XSS genom att bara mata in. Så det är svårt, så fort du tillåter någonting så kan det bli svårt att stoppa allt. Massa andra exempel ser ni här. Netscape, gamla Netscape-webbläsaren och Microsoft Internet Explorer, MSI. Du kan skriva källa för en bild, men då pekar du till en JavaScript som kördes. Och Netscape, samma sak med BR, radbrytning, tag och size på den. Style, återigen, type, text JavaScript, istället för text CSS, så kör du. Och så vidare. Bara ett antal exempel på hur lätt det är att komma runt med de här elaka, fula skript. När man ska göra den här taggfiltrering, man ska ha en whitelist. Vi pratade om detta förr. Att ha en lista över godkända tecken och inte om de icke-godkända. Och godkända tecken är en vit lista där vi säger att vi har en lista över de taggar som vi accepterar och allt annat. Antingen gör du om till text eller kasta. Så acceptera bara det som finns i listan, inget annat. Och undvika en blacklist. Kommer
Kom även ihåg att när du stöter på taggar, du ska inte bara titta på taggen, att det är skript och så. Du ska även gå igenom hela strängen och lägga märke till vad det är för värden de har lagt i attributen till olika taggar. För som vi såg i de föregående exempel i de fula skript. Så där kan man lägga skript och så vidare som köras. Så kan ställa till det i vår XSS-hackförsök. Sammanfattning är rätt så enkel. Man måste se till att ta emot all input och hantera HTML-kodningen innan vi parsar den i vår PPS-grupp och så vidare och skickar den tillbaka till användaren i en webbsida. Och om lite markup måste kunna erbjudas, använder tre nivåer. De här tre nivåer som kommer in av whitelisting, av godkännande av de tecken som ska tas emot. Sen, som det står i boken där, och självfallet följer den här lilla föreläsningen, kapitlet om XSS i boken, så finns det en gratis bok om just XSS exploits. Du kan läsa, det finns många exempel att läsa om hur man ska gå tillväga här. Och om ni är intresserade så kan ni läsa vidare på det. Och även söka på nätet, för det finns ett antal exempel. Då tackar jag för mig så länge.